Onsdag 63. Tito klämmer handen. Att han kunde göra sig förstådd också utan ord visade han under Sverigebesöket 1975. Utanför Haga slott fick han fingrarna i kläm när han skulle gå ur bilen. Ett ögonblick av mänsklig nakenhet. Återberättat några minuter senare för de svenska värdarna. Du, om jag känner dig rätt nu så kommer du ha ett litet önskemål. Ja, André, kan vi få se just bildörren där i slow motion? Den är så otroligt rolig. Ja. Och då kan vi också passa på att kolla in Palme där när de sitter i soffan. Han ser så bra, han ser ut så lös och ledig och avspänd. Synd att han är mördad ändå.